Ja men goddag och dagen är tillbaka på lite mer MB3 faktiskt. Det var fan inte igår jag körde MB3. Alltså det måste ha varit 3 månader sedan jag la upp det. Jag har spelat det lite då och då sådär, men det måste vara 3 månader sedan jag la upp det. Så det var fett länge sedan, så jag tänkte why not liksom. Varför inte köra lite MB3 va? Jag vet inte, för jag tänkte köra Black Ops 2 innan, men för fan, alltså jag var så jävla trött på det här spelet. Jag bara satte på det nyss och bara nej, jag vill inte köra här. Så att fuck it, jag går över till MB3. Vad gör du här? Kom igen. Det är bra teamet. Bra jobbat. Lockdown kör UMP. UMP är väl helt okej vapen. Ni vet väl de flesta har ju typ kört MV3 tror jag. Ni kan gärna skriva i kommentarerna ifall ni aldrig kört MV3. Det känns som att alla på hela planeten har kört det, men fokusering nu utter. Jag kan få mina streaks. Ah, det är inte bästa banan för streaks riktigt heller, men what? Okej, okay. Jag låtsas som att det där var okej. Okay. Kom igen, Predator. Vem ska ta? Jag tar dig, bitch. Du kommer dö ändå. Nej, va? Okej, okay. Ja. Så jag kommer inte ihåg att Predator var så där dålig, men okej. Okay. Kom igen, sniper. Åh, du missade. Måste komma igen, måste sätta den här quickscopes. Hur ska du kunna göra någonting? En till sniper. Åh, fan, så stod du där. Smile for the camera, guys! I'm killing you! Jaså, så ni är i mitten gången. Ta min granat. Hup! Va? Okej, okay, så tydligen kan man springa. Jag vet inte om man kan springa snabbare på det här spelet än Black Ops 2. Han sprang i alla fall i 150. Han är väl ett lejon. Det är ett lejon, grabbar. Var försiktig. Se om jag kan mosa dem här. Jag vill gå runt er. Woo, bitch. Oh, fuck. De kommer från alla håll. Teammates, vad händer med lite support där, va? Så länge vi vinner här, det är mitt mål. Jag menar, jag tror bara så ringer oss till på ME3. Så om vi vinner så är jag nöjd, liksom. Ta mig granat, snälla gå någon där. Nähä, okej okay. Alltså jag tycker inte om att gå här. Det kommer vara någon här, lovar. Jag är beredd. Nej, han kom från andra håll, såklart att du gjorde det. Ja, jag vill leda igen ganska stort, vilket är bra. Det är bara nice, det är bra teammates. Väldigt good work. Harry, oh! Kom igen, åh oh, yes, jag fick dig sniper. Du kan inte göra någonting, off teabag, nej, bort. Vad fan är han? Jag flyr. Det är någon här uppe. Hallå. Ja, ni tog honom. Bra jobbat. Nice. Nice surprise. Han står där borta. Ta min granat. Snälla, stack. Jag fick hitmarker. Va? Den granaten var fett nära, tror jag i alla fall. Jag vet inte. Ja. Måste öppna mina granatskills. Fuck. Kom igen, stack honom, vi stack honom. Nej! Ja! Kom igen. Han sprang in i gömde sig igen. Skit! Mitt mål är att få en stack den här matchen. Jag ska försöka få det. Vad har jag? 11-8, det är världens sämsta match. Jag måste göra comeback här. Vilken bra start, men jag vet fan vad som hände. Det är bara dala ut för helt enkelt. Ja, i början så gick det bra, va? Sen gick det åt helvete, vet du. Och de, alltså det är för att de mest kampar, det är lockdown liksom. Men som sagt, vinna är allt. Och nu kan jag få min stack, snälla, kom igen. Nej, okej, okay. Fuck, jag vill ha min stack den här matchen. Det är mitt mål. Låt mig få den. Jag tror de spawnar på andra sidan, yep. Fly. Ta skydd. Yes, spring vidare. Spring runt i en cirkel. Det är typ det kodet är, man springer runt i en cirkel hela tiden. Man dödar några, springer runt. Går liksom en cirkel runt och liksom mosar på mer. Eller också så dör man hela tiden för att de kampar i ett hörn. Så kan det också vara på kod. Men ja, det får man ta. Jag menar, folk är ju så duktiga. Nej, nu är det dags att gå runt. De sitter och kampar, kom igen teammates. Följ med mig här nu, följ med mig här, kom igen. Gör backup. Vi måste jobba som ett lag. Oh fuck you, ditt jävla last stand. Kom igen. Hur fan fick de en reaper? Vad är det för hacks ni kör med? Det är inte rättvist. Försök att träffa mig här. Hopp! Oh! Vilken jävla killcam! Triple killcam! Ta det där, bitches! Kom igen, sitta och camp hela matchen, va? Lockdown, snarare campdown och ownbound. Kolla på det här. Fy fan vad ägna de vart. Triple killcam, UMP. Första matchen på fan veckor. Nice. I alla fall, jag hoppas ni gillar like-kommentaren på MV3. Lite ovanligt att jag kör MV3 just nu.
på kanalen. Men jag vet inte, jag känner för att mycket roligare än Black Ops 2 just nu i alla fall. Och smile for the camera kan de verkligen garantera. Det är bara le för mina fina tänder där, va? I alla fall, jag hoppas ni gillar den här like-kommentaren. Så ja, vi hörs imorgon igen. Så ni får ha det så jättebra. Hej då, hej då.